Uppgift nummer 9 eller 10, vad säger den? I figuren visas grafen till en tredjegradsfunktion som är y är lika med f av x. Så vår f av x egentligen. F av x egentligen ser det så här. Ax upphöjt till 3 och därmed bx upphöjt till 2 och därmed cx och därmed d. En tredjegradsfunktion. Okej? Ange för vart och ett av följande påståenden om det är sant eller falskt. Motivera ditt svar. Ska vi titta på A. Där. Ekvationen f av x är lika med 2. Lika med 2. Har en lösning. Så vi ska titta. Aj. Vi har en där. Och en där. Så har vi falsk. B. Ekvationen f' x är lika med 0. Har två lösningar. Alltså den punkten och den punkten. Alltså k-värde är 0. Och det är det sant. Vi har bara två. Ja. Yes. C. f' är större än 0. Så ska vi titta på när x är 1, är större än 0. Det är falskt. Det är lika med 0. f' 1 är lika med 0. Alltså här är det. Varför är det falskt här i A? Jag går tillbaka där. Vi har två lösningar. Vi skulle ju motivera. D. F bis 3 är större än 0. Det här är minimi. Okay. F bis x är större än 0 när det är minimi punkt. Så det här är sant.